شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كما يكنيهم أنا حاوهم صلاح الدين بصحاونا سيم كابنا يسي أرج ستوديو زبلت قالنا دبلت معالت دبل بروغرام حيزنا مزيناكم علنا Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det är Broder Saladin med Broder Sem med det dagliga ordet, den bästa dagen för det bästa ordet för den bästa dagen. بمخنيات ناي تكنيك شجرات دحلف كلتا معالتي كان أرغلكم دي مخالنا يا ريت أنا حتت. Vi har inte kunnat föra fram de senaste 2 dagarna, teknisk fel, och vi ber om ursäkt för det. لو مدما نزم عالت زخونا هيود قال كنكافلينا نخبرو نبرو دبليو. Och idag ska vi ta del av ordet lev för hans härlighet. مصحف قدوس قال اي كورنثوس بعرف 5 تقص 15 I andra Korinthierbrevet kapitel 5 vers 15. كم زيبل دحر حجي اتوم زلو نت انتم زموت انزتنسان انبر نرؤسهم انت كينبرو نسو ابكند كلاتهم موت. I vers 15 står det: Och han dog för alla, för att de som lever inte längre ska leva för sig själv, utan för honom som har dött och uppstått för dem. Kristina Kristus نخبرو زنبر هيوتيو. Det kristna livet är ett liv man lever för Guds ära. مخنياتو نعو نخنبرينا بقو داقم توليدنا. Och det är för att det är därför vi har blivit på nytt födda för att leva för honom. سلازا اب كل ننبرو نابرا نعو كبر زمت سقوم تكن سقوم نعو كبر زمت نابرا خنبر يقبأنا يو. Så i allt det vi gör i livet när vi lever, att vi ska ära honom, det är det vi är kallade till. Jesus Kristus أبناء مدرج عزوء كم عينتنا براخن نبركم زلنا أبنتي وناقيدي. Det är för att Jesus Kristus gav oss ett exempel hur vi ska leva våra liv här på jorden. نخبر أملاخ زنبر هيوت كم عينت هيوت مخانو أرئيناي. Och han visade oss hur man kan leva ett liv som är för att ära Herren Gud. مصحف قدوس وانجيل يوحنس معرف 17:4. I Johannes evangeliet kapitel 17 vers 4. أنا أتزجبرو أنا نتخجبرو ذهب كاني جبري فتيمة أم مدري أخبر قها. Det står: Jag har förhärligat dig på jorden genom att fullborda det verk som du gav mig att utföra. ريخم يسوع كريستوس نجزابي رابو بنابرو خمي جيرو خمسة خبرو خزارب كله نتك نورو نتك صرح ذهب كان سرح فتيمة أم مدري أخبر قهايلو. Här ser vi hur Jesus Kristus pratar om när han förhärligade Gud på jorden. Han sa: jag har fullbordat och fullgjort allt det du har gett mig. بخلا الزراربا أم مدري خنبر كلنا بحق نعو زخبر هيوت نبيرنا نبهال نتسو زمدبلنا نبرا ويدما نتسو زلأخنا تلوخو كنفتسم كلنا. Så med andra ord, om man kollar på den här versen, om vi ska kallas att vi har levt på den här jorden, det är när vi utför det verk som Gud har förberett för oss. ስለዚህ በጣም ኢምፖርታንት እዩ ጎይታ ንምንታይ ከም ድፈጠረና ንምንታይ ከም ድጨውዐና እንታይ ክንገብር ኣብ ምድሪ ከም ድደልየና ክንፈልጥ በጣም ኢምፖርታንት እዩ. Och så det är därför det är jätteviktigt att få oss att förstå varför Gud har skapat oss, vad han har kallat oss till, vad han vill att vi ska göra. Så det är jätteviktigt att veta det. ስለዚህ ሓደ ሰብ ብትኽክል ኣብ ህይወቱ ተዓዊቱ ዝበሃል ነቲ እግዚኣብሔር ዝመደበሉ ንዕኡ ብትኽክል ፈጺሙ ዝሓልፍ እዩ. Så när man ska kalla en person, han har lyckats, det är när den personen förstår vad han är kallad till och han gör det livet. ነብስ ወከፍና ከም ናይ ክርስቶስ ኣካል መጠን ምዃንና ነብስ ወከፍና ኣብ እዮ መንግስቲ ኣምላኽ ተጸዊዕና ኢና. Och alla oss har blivit, eftersom vi kallade i Kristus, vi alla har fått en uppgift att utföra. ስለዚህ ብትኽክል ነቲ ኣምላኽ ክንገብሮ ዝደልየና ዝጸውዐና ዝሃበና ስፍራ ንፍለጦ ንዕኡ ድማ ብግቡእ ንንበሮ. Så det plats vi har fått i Gud behöver vi ta reda på. Så när vi har fått ta reda på det, låt oss göra det också. ስለዚ ብትኽክል እግዚኣብሔር ንምንታይ ይጸውዕኩም ኣምላኽ ኣብ ልብኹም እንታይ ይቆሚጡ ነቲ ኣምላኽ ኣብ ልብኹም ዝቆመጦ ክሳዕ ክንደይ ርእስኹም ሂብኩም ንዕኡ ትነብሩ. Så till vilken nivå har ni insett vad ni är kallade till? Och till vilken nivå har ni gett er hjärta till det? Och hur lever ni det nu? ካብቲ ሓደ ዝዓበየ ንኽብሪ ኣምላኽ ንነብሮ ናብራ ነብሳት ንምድሓን ግዜ ንህብ ሰባት ተኾይንና እዩ. En av de sätt som vi kan se om vi lever för det är när vi ger tid av våra liv, hur vi kan göra så att människor ska få eviga livet. ምክንያቱ ንምድሓን ነብሳት እንተደኣ ንጎይ እንተደኣ ኮይንና እቲ ዝዓበየ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓዱ ነብሳት ክድሕና ስለ ዝኾነ. Så om vi springer för att människor ska få hoppet och bli frälsta, då springer vi för den bästa viljan i Guds tankar. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ እቲ ንነብሳት ዘድሕን ንሱ ጥበበኛ ኢልዎ. Och det är därför Guds ord säger: den som vinner själar är en vis person. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ካልኣይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 3:9. Så om vi kollar i andra Petrusbrevet kapitel 3 vers 9. ጎይታስ ኩላቶም ናብ ንስሓ ክበጽሑ እምበር ሓደ እኳ ክጠፍእ ዘይፈቱ ስለ ዝኾነ ምእንታ ኻትኩም ይዕገሳሎም በር ከምቲ ገሊኣቶም ዝድንግዙ መስሎም
نتسفؤ أيدونجين إيو. Det står, Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte, så som en del menar. Nej, han har tålamod med er, eftersom han vill inte att någon ska gå förlorad utan att alla ska få tid att omvända sig. ريخم قويتا ناي حانت نفس طفعات هيفوتوني. Här ser vi att Gud tycker inte om att någon ska gå förlorad. سلازي أب هيوتنا نفسات نربح حسابات ندحر كوينا نجزابير في التاو نقبر علينا مالتي. Så om vi skördar människors liv att de får hoppet, då gör vi något som behagar Herren. سلازي مزحف قدوس اتن نفسات تربح نسو تبابين يعيلو. Och det är därför Guds ord säger, den som vinner själar är en vis person. أب كلن معلتات هيوتكم نقويتا خبر متان كتمتسو ننفسات تربح حساباتكم. Så om ni vill förhärliga Gud i alla era livsdagar, gör så att människor får hoppet. نسوهم بلوز أتن كوراتن يخم شالون. Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.